Så är det. Så fungerar. Ja. Du, jag tänkte höra med dig. Ja. Mm. Är det viktigt med kärlek i livet? Ja, jag tror det. Ja, jag skulle tro det. Man kan ju ha kärlek till sin fru. Du är gift, va? Ja. Ja. Hur var ert bröllop? Mycket stort. Jag var hemma i trädgården. Sen, efteråt, så körde vi upp här. Rätt efter bröllopet så blåste ni till Ullared. Ja, du hörde rätt. Så var det.